så jättemycket. Vi är jätteglada att få se er här och få vara med om detta högtidliga. När man tar examen brukar man alltid få ett litet visdomsord med på vägen från lärarna, och vi är inte sämre. Vi tänkte då ge er ett litet tips från mattelärarna som ni ska ha med resten av livet om ni möter problem. När du fått problem som du inte reder ut, när din kreativitet är slut, när du inte vet, när du fastnat i en loop och ingen hör dina rop, då ska du minnas detta råd som tar dig fram till en applåd som löser allt som inte Ajax kan. För när du fått problem ska vi bara derivera på tills allt blir bra. Tackar Damöbius band, beviset för att Chalmers personal inte bara är smart utan